accepterat det Rosenborg. Vad sa du? Nej, jag hade inte accepterat det Rosenborg. Men på år sedan. Ja. Det är helt hopplöst. Ellis Park är akkurat samma fan. Ja, jag vet. Men vi har privatförare i Johannesburg. Det hjälper. Ja. Min som är akkrediterad. Är du expert på NRK? Nej, på TV2. TV2? Ja, okej. NRK har inte... Hubab! Och om vi är en singlet ska jag jobba i Zagal Tje. Gäts ett tid så kom. Och gick kärna med att gå till Tjejo. Vad är det ens detta? Det är framme. Jag ska inte bryta mannen. Och nu är Nampi. NRK har... Nej, jag kan inte det, vet du. NRK har ingen rättigheter. Så de har inte rättigheter på det? Ja, okej. Så bara TV2 och vi och sånt. Vi har satt i Norge. Ja. Okej. Okay. Is this the final destination? Yeah. No. There's a kayak to take you. There. It this car is taking us. Yeah, it's taking us. Taking okay. You. Okay. Okay, come here, Tony.